hundratals talanger fick chansen att träffa juryn. Och vi har fått se allt från operasångerskor och breakdansare. Kan jag få er autograf? Till magiker. Men alltså... Alla kort är hjärte tre. Och svärdslukare. Det har varit allt från akrobatik till matematik. Shit. Och ibland panik. Så roligt. Tack så mycket för det. Varsågod. Vi har imponerats av hundar, katter, oj, fåglar. Vi har fått träffa unga och gamla. Vi har fått se en del konst och lite dramatik. Och det var en hel del som fick nej. Men det var desto fler som fick jag.